Hej och välkomna till en ny veckas vlogg med Robban och Jeanette. Men vad är Jeanette då? Nej, hon gör frukost. Glamping Explorer i Cava-distriktet i norra Spanien. Ganska nära Barcelona. Då har vi kommit fram och parkerat. Alltså, det känns så spännande. Tyckte du om filmen? Fantastiskt. Ja. Jag älskar miljön. Nu är vi frälsta här. Ska vi in här nu? We packed the RV, we're hitting the road, seeing new places, adventures unfold. Jeanette and Robert, we're on our way. Glamping Explorer, join our song today. Glamping Explorer, glamping around, luxury and adventure in every moment found. Nu kommer vi in på Autocaravanas i Cava-distriktet. Ja, men de har tömning och fyllning där. Kanske står och väntar på att få Ja. en liten camper där. Hon kan campa vad hon vill. Hon har tagit el. Finns det el här med? Ja, men hon är eller är det något? En kabel, det är bara en koppel kanske. Ja, den Här har du en plats. Ja, hur ska jag få plats där då? Ja, men vi får väl ta den långa bredvid honom då. Backa. Ja, men vi kommer sticka ut så Ja, mycket. men det får vi göra. Det är ju ingen plats där. Jo, men jag tänker så här, Jeanette, att om vi ska ha ut skoten och det. Så här parkerar vi på en ställplats. Vi backade ner släpet bakom oss. Och vi tänker ta ut skoten idag. Men då kör vi fram och lastar ur den och så ställer vi oss tillbaka. Så det kommer funka hur bra som helst. Här borta, längre bort fanns lite picknickbänkar och lite sånt. Känns supermysigt. En annan del av Spanien. Ja, men här har vi aldrig övernattat. Jo, på andra sidan bergen, där borta gjorde vi förra året. Ja. Andra sidan byn, men det här är ju... Ja, jag har velat komma hit, synd att det var lite bättre. Jätteskön temperatur. Ja, här tänker vi tillbringa ett par dagar. Ja, Jättemysigt. bara chilla av lite och ta fram skoten, åka runt och besöka olika Cava-hus. Spännande det. Ja, riktigt spännande. Jag är livrädd på hur mycket du vill ha med dig hem tror jag bara. Men Nej, men vi har en present vi ska köpa. ja, det har vi. Nej, men det känns jättebra. Ja, det blir så mysigt. Det här är en gratisplats i Cava-distriktet. Den finns med på Park for Night. Det finns ingen el här, men det finns en gratis tömning och fyllning av alla dess olika tankar. Helt fantastiskt. Ja, fick vi parkerat. Luftsystemen i katakomberna är det. Jag vet. Ja, men då får vi se om de har några utflykter som tajmar oss nu nere i underjorden idag. 1551. Det är jäkligt vackert här. Det är en grupp, vi kanske ska skynda på. Ja, men den är nog redan körd, älskling. Tror du? Ja. Ja, vi snabbar oss. Då har vi Vi kom in. köpt. Vi fick biljetter. Ja, vi har Timingen köpt var till perfekt. en guidad tour i katakomberna här nere. 2 vuxna kostade 60 euro. Och i det får vi 3 glas cava var och lite choklad. Vad roligt. Ja, det är jätteroligt. Nej, men det här är ett fantastiskt ställe. Ja, men det är ett vackert ställe. De har lagt ner mycket på inredning och ja, det är fantastiskt. Och så bredvid här så ligger det en butik.
Och den guidade turen ska börja om 10 minuter på engelska. Så vi hade en riktig tur att vi kom i bra tid. Frågan är om vi ska byta links, Jeanette. Ja, det får vi. Vi köper en sån rolig till och med eller någonting. Det blir ju skojigt. Present. Nu letar vi present här för vi har ju ett av våra barn som fyller 30 här. Men den flaskan var ju riktigt fräck. Ja. Jag ska inte säga så. Här inne köpte vi lite förra gången också när vi var här. Massa fina saker här. Jag inte filma för mycket här nu. För det ska vi ju ge bort efter vi kommer hem. Ja, men vi har inte sagt vad vi ska köpa än. Här sitter vi på bio. En spansk bio. Men som tur är så finns det ju subtitles, den är textad. Att jag skulle behöva sitta här och översätta allt för Jeanette, jag hade inte orkat det. Men lite spännande då, de berättar ju att Gaudi har varit här och inrett och byggt också. Och nu börjar det. Codorníu cuenta con viñedos en 3 zonas climáticas diferentes dentro de la denominación de origen Cava. El Penedès, donde las uvas expresan toda la tipicidad mediterránea. La Conca de Barberá, con suelos de pizarra que aportan un toque mineral a la uva. Y la zona más continental de la Cataluña interior, donde los contrastes térmicos. Tyckte du om filmen? Fantastiskt. Ja. Jag älskar miljön. Nu är vi frälsta här. He was an architect of the modernizer. So, as you can see, in the digital status of the shop, there are flowers and plants. This is because modernizing was based in nature. Also, Jag blir alltid fascinerad att komma till vingårdar. Spanien, Frankrike, vad det än är. Men just hantverket bakom, tiden, engagemanget för att få en flaska på bordet eller köpa är så mycket kärlek och så mycket hantverk. Ja, jag älskar den här miljön. Eller de här miljöerna som vi besöker oftast för att jag tycker det är så roligt att komma till de här ställena. Det är huset. Oj, det har nog fått sig lite kyssar på fönsterluckorna här, men familjen bodde här fram till 80-talet. Nu har de bara restaurang där. Och officiella mottagningar när det gäller vissa saker. De har nog fått blåst mycket där. Fönsterluckorna är... Oj. Men vilken trädgård alltså. Ja, verkligen. Tänk att han bodde här och var här och hade lite fester och sånt. Jag berättade precis det. Ja, Berätta precis det lilla. Jag är så fascinerad. Gaudi har varit här. Ja, men jag är fascinerad av hela miljön, hantverket. Nu går vi vidare på den guidade turen här. Och här kommer vi fram till själva fabriken eller... Hur vacker byggnad. Ja, det är så vackert. Det jag fick se på filmen det är att de har 30 kilometer gångar under här. Det är ganska mycket. Ja, du brukar säga att det är jag som är den snabba och springer före. Men nu, Jeanette, det är ju du. Jag hinner inte med dig. Fler som ska fotas här. Ja. Thank you. Ja, gracias, señorita.
här nere kan man ha bröllop, man kan ha fester, stora evenemang och ja, arrangera något roligt kalas. Alltså här är så jäkla fint. Herregud. Här har vi ektunnor och grejer. Vad säger Ska vi du? åka här tror du? Ja, jag hoppas vi ska åka något form utav tåg här. Vi kan ju inte gå 3 mil. Nej. Får bara se en liten bit av det. Nu börjar det bli mörkt här. Oj, oj, oj. Ska vi in här nu? For every mouse. Det var där råttorna. Oh. The dungeon. Ännu längre ner. Jag vet inte hur många våningar det har gått ner här nu, men nu börjar vattnet komma här också. Ännu längre ner. Jättebra. Ja, kommer vi upp igen så... Eller friska. Jag ska göra det. Jeanette är så fascinerad av möglet. So, what do you think? Amazing. We went downstairs, 4 planes, 20 meters to the ground. So, yeah, you can see that there is low light, and in here, so you can come with me. Allt det här är handgjort 20 meter under marken. Och det är 30 kilometer handgjorda såna här gångar. Men de är inte i bruk nu. Några är i bruk, några små ställen här nere, men de flesta är kilometer handlar om museumet. Ja, en herre tappade sina glasögon i starten av The Bumpy Road. Stackarn. Gick det sönder? Ja, det gick sönder. Ja. Vi får gå upp till optiken och dagar, men nu ska det snart rulla igen så nu håller jag mobilen.
var den slut, våran lilla tur. Det var en lång tur. Vi åkte ju hela tiden. Ja. Eller ja, runt överallt. Och där inne fanns lite provrum och sånt. Ja, spännande. Nu ska vi gå och prova lite kava, tror jag. Men ni får hänga med. Great. So now, to begin, you're gonna taste. Nu är det provningsdags här. Nu har vi kommit till det här lilla stället som vi ska prova olika choklader. Okej. Och Var det gott? vatten. Börjar det vara bra? Nej. Jo. Nej, jag tar ut den först. Jag tycker den är fin. Ja, men det är underbart. Den är så välkyld. Men det med rosa bubbel, det är jäkligt gott. Det blir lampan med våran äpplesprits. Nej, jag skojar bara. Ja, Nej, det man kan göra en dagdrink. Det blir lite mindre alkohol. den går bra. Ser ni det berget långt där bakom? Där borta. Dit upp ska vi åka imorgon. Alltså, det syns nog säkert inte jättebra, men så spännande. Nu åker vi till nästa kavahus och så kollar vi in hur det ser ut där. Är ni med? Ja, då kör vi. Hoppar jag på hojen. Är du på? Ja, på. Drar vi. Säger vi hej då till de andra. Och så är vi vidare. Nej, jag vet inte fan om det var rätt. Så. Hola. Nu ska vi ta kort. Vad säger du? Flexen 1 var stängt idag. Vilken otur vi har. Då ska du ta ett kort bara. Ja. Alltså, ska vi ta den bruna som var i backen där då? Bruna som backen. Du körde förbi det. Jag har inte kört. Ja, när vi kom med husbilen menar du med plåtisen? Nej, där när vi körde förbi. Det var något brunt. Tegelhus. Ja, okej. Men vi kan åka in i bil där över bron. Det är jättevackert. Ja. Men vi har ju ett ställe som ligger där borta. Vi letar någon lunchställe här. Det ser jättebra ut. Men då landade vi vid det bruna kavahuset. Vad tror ni om det här då? Ha? Det är bäst att ta med det här visiret och... Ja, vi får sippa på lite. Men här har de lite mat också. Så vi är lite småsugna på någonting. Så kommer ni den här snacksbrickan. Den ser väl inte dålig ut? Nej, det ser fantastiskt ut. Va? Det ser ju helt fantastiskt ut. Så nu kan du snacksa på här så du får bort den här hungriga känslan. Kommer kanske spricka upp också. Vi får se. Det blir bra. Men vi har ett kavastopp till som ni ska få se och hänga med på.
Ja, vi fick ju sol. Ja, helt fantastiskt. Solen kom fram. Och här har vi suttit nu och myst, pratat och är borta. Står våran skoter. Jättefint här. Och det andra paret som är här, de fotar och grejer och myser. Ja, det måste jag faktiskt tipsa om, att här kan man åka och ta sig lite kava, även om vi tyckte att den inte var lika god. Men det var ändå god ändå. Så här har vi suttit. Som de har lite provningar här också man kan boka. Jag tänker jag lägger en länk i videobeskrivningen så får ni se lite mer på deras hemsida. Men vi tar en liten sneak peek här på vad de grejer med. I alla fall väldigt, väldigt fin trädgård. Här verkar de ha produktion och flaskor. Ja. Ska vi gå in och betala och se vad det blir då? Vad gissar vi? Ja, 20 euro eller något. Mm. Börsen har rasat. Börsen har rasat, ja den vill vi inte titta på. La cuenta? Ja, det var ett mindre kavahus. Som sagt, lite annorlunda smak, men vad roligt att vara här. Ja, men till maten blev det väldigt gott. Ja. Ja, du är inte så svårflörtad där. Nej, jag är du är inte inte det. så svår. Men hade du en annan vi skulle besöka? Eller vad gör vi nu? Nu skulle vi åka till ett annat ställe. Ja! Vamos! Men vad var notan? Jag var nyfiken på det. Notan blev 20 euro. 20 euro för 2 glas provsmak. Ja, Och lite Den här chips. den är- Jättemycket var det ändå. Det var väl ändå värt men pengarna, 220 spänn ish. tycker jag. Ja, men det var okej. Pickopol? Ja. Alltså nu filmade inte vi vägen upp hit, men det är en slingrig väg upp. Och nu är vi här på det här vingården som heter Lopart. Känns franskt. Här ska vi gå in nu. Ja, vi trodde det var stängt helt plötsligt, men vi kom in här. Hi. I'm fine, thank you. I'm Jeanette and Robert, and we are doing a little filming for YouTube and talking about your place, but we're curious. Ja, de stänger här strax, så vi smiter in här och filmar lite flaskor och lite... Gud vad vackra flaskor. Ja, och det är ju halva nöjet med att komma till de här ställena också. Kolla. Titta vad fint. Ja, jag är ju lite svag för den här. Alltså, det är lite jag mer så här. Det är lite nordiskt, lite... Det känns lite mer viking. Då gillar jag ju det här mer. En viking. Ja, Och den. okej. Ja. Och titta här då. Oj. Gud så vackra, vilka färger. Ja. Vilket paket, Robban. Titta vad fint. Den här flaskan, vet du.
Riktigt. Jätteelegant. Så din favoritdricka då? 60 euro 60 med den boxen. med den boxen. Men vad vacker. Men det är att vi vet ingenting om detta. Nej, Vi får nog... då väntar jag till Frankrike istället. Det vet jag. Då köper jag några viner. Men så vackra flaskor. Ja. Vad roligt. Vilket ställe. Det här får vi nog läsa lite mer om. Ja, det Och man måste kan ju vi säkert köpa det på andra ställen. göra. This year For we Robert celebrate and the 25th anniversary. Förklaringar om etiketter och okej. allt. That normally the regular label is with this color, Yeah, the bronze. yeah, browns, Yeah. and with silver label is because we celebrate in 2026, sorry, 25th anniversary. Det är en Okej. fantastisk And it's a historia silver här label. om Yeah, vingård It's a och special, but flaskor the och wine etiketter inside och is the allting. same. Yeah. Jättetrevligt. We are from Sweden, and And it's it's still. a small production, Yeah. but the quality is really very high. We produce around 4,000 bottles per year, 2,000 bottles per year. So it's very. Very special. Special. Wine. Yeah, and minimum aging is 100 months. 100 months. So it's Okay. more than 8 years. How long can you? Keep and remains Yeah, like yeah, the quality yeah. is now. Depends if you use a place to keep your Yeah, wine, like a cellar. Or, like a cellar yeah. with a regular connection Yeah. of temperature Yeah. and humidity. Yeah. But we open bottles since 14 and 16 years old aging. After the degorgement, it's really very important. The wines, very good wines, very special sparkling wines. Yeah. After degorgement, degorgement means this is the vintage, Yeah. 2019, Yeah. and we degorge the bottle in 26. January 26. Yeah. So that means that the sparkling wine is a wine with the two Förklara lite grann fermentations, hur Yes. lång one hållbarhet och separate vad det and står one på inside the bottle. flaskorna. Yeah. Then we return helt the otroligt. bubbles Yeah. inside, Yeah. Superfint and then we ställe. degorge. And Yeah. we decide to sell the wines. Borta. Okay. Sitter de och We put the provsmakar date lite grann. of this Det går method. säkert att boka Nice. någonting trevligt So här. the degorgement, Jättetrevligt. if you have a bottle of Microcosmos, is between 44. Här har ni 68 originaletiketten. Wow. Jag tror vi ska berätta lite om den senare. Ska Yeah. Robert få göra det. The editions. Yeah. Som sagt, den här är tagen, Coming from one special plant. framtagen från Wow. start. It's coming from one special plant. And here, probably in Spain, finns everybody Sen recognizes. representerad i Oh, that's alla the andra famous one. flaskor på olika One of sätt. the Då. famous Yeah, one. okay. The most famous one is probably this one Och because flaskan med we can find your part in wine originaletiketten låg shops på in 65 very euro. good like a gourmet supermarket. Yeah. Also in best restaurants. Han ville visa oss en liten specialare här. För vi filmar ju. There are 4 like this. It's open these doors and then go to Wow. inside the mountain. We reduce the mountain. We construct like horizontal and then we put soils again. Yeah. And then we plant on the top. And here, this is the Enoteca familiar. Enoteca familiar, the family Enotec. We keep from the 4 of our best sparkling wines. We keep every year 307 bottles for each wine. Okay? And then we keep here the best vintage of our Leopardi, our original, Yes. the Exvite, Yeah. and the Leopardi. Okay? So the 4th best sparkling wines. And here we have the opportunity to know exactly what happened with the vintage and the evolution of the wine after the degorgement. So we can open a bottle since for example, 1991 from Leopardi, from the oldest label, okay? Since the current vintage, 2019, okay? Wow. And this is just to learn
Yeah. And if we learn a lot of our wines, then Yeah. we can explain like safety Yeah. orders for our customers. Say, no, do it like this because we do it like this. Yeah. So many years ago. Yeah, right. Okay. And then here in this part we have the new wines of the family as a for us to learn what happened in the future. So we have the oldest vintage and the future vintage in this part. Okay. And here you have also a very special bottle because we remain only 3 bottles from the original year of when we are born. And this is coming from the 3 only bottles that we have from 1887. So you have 3 of them? 3 of them, see. Wow. And that's the history as I explained you before. And then we recuperate the design and we start again with your part and there's the map. So fantastic to hear the whole history. Yeah. Här har vi flaskan som man kan köpa på Systembolaget. Kanske möjligtvis den här också. Ja. Jättespännande det här. Vilken guidning vi fick alltså. En liten privat... Jag bara håller den och så min... Ja, Ja, den är på hjärtat. Så jag inte missar det igen nu. Men vilken guidning vi fick. Oj, hjärtat, ta det lugnt här nu. 2 flaskor tog vi med oss hem också. Ja, men jag är ju så dålig på det, men jag blir ju såld varenda gång jag kommer till en vingård. Jag måste ju ha någonting, alltså hantverket är fantastiskt. Men vi kom på en rolig sak. Det här ska jag inte tappa det i marken. Ska Nej, vi tack. vända oss om så vi får lite bättre sol på det. Ja, Eller... det var ju inte bättre. Nej, det var inte bättre. Nej, det var vi inte nu Men heller. den här flaskan som vi köpte, den är från 2019. Och första gången som Robban och jag var här nere i Spanien tillsammans med husbilen. Det var 2019. 2019. Så det var ju faktiskt lite roligt. Mm. Så det var ett okej köp då, Jeanette? Ja, men den här tycker jag är ett fint minne. Ja, det är det. Och man säger inte Lopart som jag sa, utan Jopart, va? Jopart. De här Det är- dubbla L'en blev liksom, nu står det Jopart. Jopard. Men det är en annan. Ja. Men det är ändå Jopart. Men det är ändå... Ja. Det är deras signum i alla fall på den här flaskan. Här har du riktiga namnet. Jopart. Jag tror inte det syns, Jeanette. Det kan Jag kan visa det så här. det kanske inte Där, så nu bra. kan- Så. Jopart. Mm. Och så är det Corpinatto. Han berättar så mycket grejer och vi kunde inte riktigt med att sätta en mick på dem. Men så vi får försöka att sammanfatta lite grann när vi har kommit hem eller imorgon. Eller någonting. Men det här stället var värt verkligen att besöka tycker vi. Ja, det tycker Det jag. såg lite modernt ut. Så man kanske inte känner att här är jag inte välkommen. Men det är man. Verkligen. Ja, så det är bara att ställa frågor och när ni kommer hit. Ja, nu har vi varit och bunkrat på lite här på Cordonier. Cavas shoppen där. Och lämnar det här stället för att åka till ytterligare en Cava-producent som heter Villanov. Så dit är vi på väg. Ny dag. Nya Cava-utflykter. Nu idag är vi lite på shoppingturen så nu har vi bilen med oss och åker runt alla de här platserna och fyller upp, tar med oss någon flaska hem såklart. Men vi ska få se det här sista stället som vi stannar till med idag som också är jättefint. Körde vi precis förbi ställplatsen och så fortsätter vi upp här. Så alla de här platserna vi är på nu ligger väldigt nära varandra. Från ställplatsen. Så att helt kanon måste jag säga. Ja, det är ungefär ett par kilometer eller under 2 kilometer till de flesta ställena. Ja, de här husen vi har varit på nu ligger runt 2 kilometers sträcka från ställplatsen. 1,5, 2,
1,7-1,8. Ja. Superbra. Det finns ju mängder av dem här, men vi har valt ut de som låg närmast. Och som såg mest attraktiva ut just nu. Oj. Så, då kör vi in på nästa ställe. Här. Vacker entré. Överallt var man är ser man det här fantastiska berget bakom oss. Ja, vi är bakom plåten där. Montserrat. Ja, men då går vi väl in och kollar lite. Här har de också massa goda fina flaskor. Säger jag goda fina för de ser så fina ut. Kolla här. And very beautiful bottles. Nej, inte jag heller. Ja, nu har vi varit på rundtur bland alla möjliga kava-odlare och shoppat lite grann och så. Det vi har hört, nu kanske jag killgissar, men att det ska finnas runt 40 kavaproducenter i den här byn, eller runt omkring i alla fall. Och det är ju helt fantastiskt, för avstånden är inte stora. Nej. Så har ni vägarna förbi strax söder om Barcelona, sväng in här, åk runt, lägg en dag här, det är värt det. Verkligen, och det här är lite annat än själva området Champagne. Faktiskt tycker jag det här känns väldigt mycket mer spännande och lite annorlunda på ett annat sätt. Lite mysigare. Ja. Jag ska inte säga så, båda ställena är fantastiska, men åk hit och känn vad ni tycker. Eller vad du tycker. Vi ska ju nu resa vidare och köra upp mot det här berget som vi har nämnt flera gånger i det här avsnittet. Men vi filmar lite på vägen dit, så får vi se. Och jag tänker att hur det ser ut där och allt sånt ska ni få se i nästa avsnitt. Men häng med på vägen dit i alla fall, så får ni en liten känsla av vart vi ska i nästa avsnitt. Glöm nu inte gilla, kommentera och prenumerera, för ni är helt underbara. Hype också, det blir vi superglada för. Och ha nu en god vecka, men fortsätt att titta lite till så får ni en försmak på nästa veckas video. Ha det gott allihopa! Hej då! Hej då! Det har varit en krock. Har det varit en krock här? Det var en massa glassplitter. Oj då. Nu börjar vi bli lite stirriga här. Du börjar bli stirrig. Ja, och så blir du också så här. Jag vet inte hur det ser ut när vi kommer fram. Och så blir jag bara, va? Har du inte tittat på kartan? Klart att jag har gjort det. Det är ju bössa som kör här. Du skrämmer upp mig med andra ord då, menar du? Jävlar vad högt det var ner där. Ja. Det är rött den sista vägen där uppe. Är det rött Ja. på kartan, menar du? Ja. Folk kanske ställer sig här bara. Det kanske är rött för det inte finns plats. Det var ju på vägen. Nu börjar vi Isby. Isbyt är det i bilen. 1,8 kilometer. Varför skulle det ta 7 minuter att köra? Men det är för att det är ännu krångligare Nej, att det är komma för upp. att det är kö antagligen. Ja. Det kom första bussen. Ja, nu känner jag mig lite trygg nu. En portugis. Oj, vad vackert här. Titta. Nu. Herregud, jag känner mig trygg. Men du.
Nej. Här är någon betalgrej. Ja, det kostar att gå in här antar jag. Ja, det kostar vad det kostar. Ja, det kostar vad det vill. Bara vi... Här har vi. Det kostar... 20 euro. Ja. Det får du göra. Ja, det är klart. Det är klart att det kostar. De ska hålla vägar och allting. Min mage. Nu är jag lättad. Men då antar jag att vi står på den här parkeringen. Bara vi får parkering nu då. Har du kort och allting? Nej, men jag tror att du betalar. Du får en tipp lite grann. Ja. Här är bussarna. Ja. Här är bussarna, men det är inte säkert att vi får ställa oss här, vet du. Nej. Men det är så pass långa så... Jag hoppas det. Där har du en. Ja, du vet, det är här. Ja. Shit, except buses. Okej, det kommer vi till.